3, 2, 1. Så grymt. Skicka kyckling nuggets till en annan division. Att hoppa in för Gabby är så kul. Du pratar med Wes på gång. Hej Wes, vill du lära dig grunderna i hur man gör en perfekt spellista? Om du trycker kyckling nuggets är kul. Vänta tills vi kommer till pizzan. Vad är det i bakgrunden? Sitter du barnvakt utan mig? Har du kul? Skjuter ni frusen mat till andra dimensioner? Ja, jag menar nej. Jag borde inte prata med dig. Nej, jag ska nog inte gå dit. Jag måste stanna där jag är. Definitivt inte gå. Åh, vem försöker jag lura? Jag går dit. Tror Wes att han kan ha kul med aliens utan mig? Glöm det. En interdimensionell supergod pizza kommer här. Redo? 3, 2, 1. Förbökat. Förbökat var ordet. För mer av sånt här, titta på Disney Channel.